Då så ska jag jobba i matematik 5000, kurserna matte 1b, och där nu så handlar det om sannolikhet här, och jag ska ge lösningsförslag på 5102 först. Jätteviktigt att du själv gör ett försök först, minst ett försök att räkna dem för att lära dig så bra som möjligt innan du tittar på det här. Alma tar slumpvis en kula ur skålen. Hur stor är sannolikheten att hon får en blå kula? Och då har ni en bild där. Och hur många är blå? Jo, blå är ju två kulor. Och hur många är det sammanlagt? Jo, det är 7 stycken kulor. Så det är 2/7 chans att hon drar en blå kula ur den där. Och B då, vita kulor. Ja, hur många är vita då? Jo, det är 5. Och sammanlagt är de 7. Så det är 5/7. 5103. Då ska vi kasta en tärning nu. Hur många möjliga utfall finns det? Alltså utfall menas att hur många sidor har en tärning alltså? Den har ju 6 sidor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 finns det ju på en tärning. Och hur stor är sannolikheten att du får en etta? Och hur många ettor finns det på en tärning? Det finns en etta, och hur många sidor finns det? Jo, 6 stycken, så det är 1/6 chans att jag får en etta när jag kastar tärningen. Ungefär hur många ettor bör du få om du kastar 3000 kast? Ja, chansen att få en etta var ju 1/6, och vi ska kasta 3000 gånger. Då tar man 3000 gånger chansen att få en etta. Och detta är ju 3000 delat på 6. Och det där, om du slår in det på miniräknaren eller tar det i huvudet, får du 500 gånger. Så alltså, vi borde få ungefär, om vi slår en tärning 3000 gånger, borde vi få en etta ungefär 500 gånger. 5104. Ja. I ett lotteri finns 20 lotter. Antalet vinster är 5. Ja, beräkna sannolikheten att du får en vinstlott om du köper första lotten. Ja, vi har 5 vinster. 5 vinster. Antal gynnsamma fall. Delat på totala. Hur många lotter har vi? Jo, vi har 20. Och här kommer du få användning av att kunna förkorta. Här kan vi förkorta ner så vi får mindre siffror. Vi kan ju faktiskt dela med en 5 där och en 5 där. Och då får vi 1/4. Så det är 1/4 chans. Eller 25% kan man också säga. B då. Andra lotten, hur stor är chansen där? Ja. Det är ju lika stor chans att få en vinst på andra lotten som det är på första lotten. Så det är ju 1/4 chans där med. Det är lika stor chans att få en vinst på någon av de här 20 lotterna. Så det är inte större chans att få en vinst på första lotten än vad det är på sista lotten. Så det är 1/4 chans på sista lotten också. 5109. Som sagt var, gör ett försök på uppgiften själv först. Det är då du lär dig som bäst, att du har fått testa lite. Kolla inte bara på detta utan att du gjort ett försök. I ett lotteri finns 500 lotter. Sannolikheten att få en vinstlott är 1/20. Hur många vinstlotter finns det? Ja, vi har 500 lotter. Gånger, vad har jag chansen att få en vinstlott? Jo, 1/20. 500 gånger 1/20, det är ju alltså 500 delat på 20. En nolla där, då kan vi förkorta bort mot en nolla där uppe. Och då har vi 50 delat på 2 som är 25. Så det finns alltså 25 lotter som är vinster i det här lotteriet. Så av de 500 lotterna finns det alltså 25 vinster. Och hur många nitlotter finns det då? Ja, det är ju inte så svårt att räkna ut då. 500 lotter minus alla vinsterna, det är 25 stycken. Resten är ju nitlotter. Så vi har 475 nitlotter. Alltså inte vinst. Och se hur många vinster är det sannolikt att du får om du tar 40 lotter. Om jag tar 40 lotter
Och hur stor är chansen att jag vinner? Jo, det är ju en tjugondel, det står i uppgiften. Och 40 gånger en tjugondel, det är ju lika med 40 delat på 20. Här kan vi förkorta, då har vi 4 delat på 2 som vi vet är 2. Så chansen att få en vinst om jag tar 40 lotter är att jag får 2 vinster. Så är det med det. Räkna på nu. Bra jobb.